Köra 62, matte 2A och matte 2B och matte 2BC VUX 2432 och matte 2C 2427. De är lika. Höjdhopp är en av grenarna i sjukamp för damer. Poängen på P, parentes H eller PH för ett höjdhopp beräknas med potensfunktionen. PH är lika med 1,8. 8, 4, 5, 7, 2, 3. Multiplicera med i parentes H minus 75 upphöjt till 1,348. Där H, den här H där, är höjden. Den H där är höjden i centimeter. Så ska vi läsa när höjden är 174. Okay, det är mest den här är mest miniräknare lösning egentligen. Så PH. Nej, P174 heter det. Det är lika med 1,845223. Multiplicera med 174 minus 75. Upphöjt till 1,348. Då. Så får vi den sen. Okej. Okay. Ja, miniräknare bara. Följer vi bara med miniräknare. Okej. Okay. Nu ser jag. Okej. 1,845223 multiplicerar med 174 minus 75. Sen parentes igen. Och sen har vi upphöjt till 1,348. Och den här miniräknaren är jätte... den är stark. Ni kan göra vad ni vill med den här egentligen för att räkna. Ni kan bara följa hur ni skrev. Så får vi ungefär 904 då. Ungefär 904 poäng. Och B då. Ska ta en annan penna. B då ser så här. Vad är frågan om B? Vilken höjd ger 100 poäng? 1000 poäng. Oj, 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 oj. Det är den som vi skulle titta. Vilken höjd är det? Ska vi titta. Så har vi 1000 poäng. Som är höjd då. Som är poäng. 1000. Är lika med. 1,845223. Multiplicerar med. H minus 75 upphöjt till 1,348. Och det var lite komplicerat. Och sen finns multiplikation däremellan. Så vi måste dividera allt den här med 1,845223 för att bli av med den. Mina räknare, vår vän, kan ge oss svaret 1000. Dividerat med 1,845223. Och får vi 500. Får vi. Var är jag nu? Det är blå. 541,94 är lika med H minus 75 upphöjt till 1,348. Så, och sedan när det är klart med den så går jag bara upp lite. Så, ser ni att den här vill jag bli av också, den här exponenten. Därför jag kan inte gå inne i parentesen innan exponenten försvinner. Så jag måste upphöja den här, hela den här med 1 dividerat med 1,348. Oj. Så. Och det här med, det måste vara upphöjt till 1 dividerat med 1,348. Låtsas att ni är på andra sidan nu då. Det är fel egentligen att skriva så, men vi låtsas det. Så att vi är av med den.
Så har vi h minus 75 egentligen då. Sen vi skulle räkna den. Så har vi parentes. Shift anser vi. Så att vi har den här anser där. Parentes upphöjd till. Parentes. N dividerat med en punkt. En. Nej. 3. 3, 4, 8. Så får vi. Och sen parentes igen. Är lika med. Så har vi ungefär 106,70. Sen plus 70 där. 75, förlåt. Plus 75 där. Så att ni ser, så ökar jag lite där. Så att ni ser där. Så har jag den här är 0 nu. Så har jag höjden måste vara 106. Och ans igen. Shift. Ans. Plus 75. Så får vi 181,7. Ja. Eller ungefär. Höjden måste vara 182 centimeter. Och det är väldigt höjd. Hög höjd då i en höjdhopp. Är lite komplicerad studera, pausa studera hur räknar man. Det är jätteviktigt att man måste bli av dem innan man kan gå in i parentesen. Annars det går inte.